ser du nog Vasaparken uppifrån. Det är lite lummigt här så man ser inte mycket av den. Den ligger här i alla fall. Där har ni till och med den blå Forden. Här brukar jag leka när jag var liten. På den här. Står kvar fortfarande otroligt nog. Det är så de bytt ut det, men där sägs att jag brukar leka för när jag var liten. Som sagt, det syns inte mycket av själva parken som det är så lummigt. Men det är precis här ovanför i alla fall. Som vi är nu. Här ser man nog mer av det. Här är faktiskt Vasaparken och fotbollsplan och sådär. Ser ni tornet på Gustav Vasa kyrka i Odenplan? Jag har nästan gått runt hela här faktiskt. Ja, det är rätt högt upp där också. Det ligger mitt i stan liksom, så att det är svårt att se kända byggnader härifrån. Sabbatsbergs sjukhus här i alla fall.